Volvos nya XC60, som visades som konceptbil på bilmässan i Detroit för ett drygt år sedan kommer i höst ut på marknaden. Det är en sportig mindre där designen stått i fokus. Själva kallar Volvo XC60 för Crossover. Ja, i personbil, herrgårdsvagn, sportbil. Den förenar många olika biltyper. igen. Hur känns den att köra? Vi har satsat mycket på att xc 60 ska vara en, en rolig och trevlig bil att köra. Vi har satsat mycket på köregenskaper på väg. Och, eh, vi kan kombinera det med aktivt chassis. Det finns en hastighetskänslig styrservo. Och, eh, tillsammans med bilens så blir det en väldigt fin bil att köra. Och man kan få hjälp att parkera också? Ja, det finns en möjlighet att genom navigationsdisplayen som sitter i mitten av centerkonsolen se en bild bakom bilen och med hjälp av några linjer som, som visar hur du ska parkera så blir det mycket enklare. xc 60 är långt ifrån att bli klassad som miljöbil. Det finns ingen hybridteknik eller etanolmotor men på den amerikanska marknaden är inte det en lika het fråga. Och det är amerikaner och då kanske främst amerikanska kvinnor Volvo vill locka. Och vi vet att vi som Volvo, vi, vi säljer många bilar till kvinnor, vi attraherar kvinnor som varumärke. Den här biltypen, som är en säker, intressant bil i form av design. Kvinnor gillar att sitta högt för att ha en säker position. Det gör även män naturligtvis, men kvinnor tycker om säkerhet. Och den här bilen kommer att leverera en, en marknadsledande säkerhet. Tillsammans med den uttrycksfulla, emotionella designen så tror jag att vi har ett en, en, en bra erbjudande till, till kvinnor.